God morgon. Klockan är typ 20:08. P3 på. Jag ska försöka vakna. Idag ska jag ut på äventyr. En sak. Jag har ju gnällt jättemycket om att ja, men kameran har varit så jag var tvungen att typ hålla här för att kunna få se så här mycket av mig. Jag måste liksom vara här typ. Sen så insåg jag att man kan ju faktiskt ställa om kamerainställningarna antagligen. För det är ju en smartphone, så den har ju säkert massa olika inställningar. Så det har jag gjort nu, så nu behöver jag inte hålla lika långt ifrån. Utan nu kan jag liksom ha ganska nära. Smart, ja. Oh, ser ni blåmärket? Det är så roligt med tyngdlyftning, vet ni. Det ser ut som att, ja. Alltid blåmärken som har benen. Nu har jag visserligen jeans på mig, så jag kan inte visa dem för jag kan inte ta av mig brallorna. Men blåmärken, ständigt blåmärken. Nu är tvätten igång. Jag ska cykla till Jessica. Vi ska åka till Ikea och Elgiganten och hoppa lite. Det blåser och det kommer snart börja regna. Jag sitter i Örebro. Nu är ändå Jessica. Och vi har cyklat på den här vägen åt andra hållet innan. Precis, vi skulle hämta en grej. Och nu cyklar vi tillbaka och vi har fortfarande motvind. Jag hade motvind på vägen hit. Och vi hade motvind på vägen tillbaka. Framme, och nu ska jag bli vuxen för jag ska köpa mig en dammsugare. Dammsugare! Nej. Nej. Oj. Jag får det där. Eller jag hamnar emellan. Nej. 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 Ja, det här var skönt. Godkänd. Nu har vi köpt en dammsugare. Vi har köpt lite annat små skit på Ikea. Ja. Inte det vi skulle köpa. Nej, ingenting. Men en kaffebryggare till mig. Så det var ändå gött. Nu ska vi någon annanstans. Se om vi hittar något som vi har glömt att vi skulle köpa. Det... Skulle vi ha något eller skulle vi bara kolla? Inte. Jag tror att vi bara ska kolla. Ja. Ja, vi är ju ganska trötta idag. Ja. Men det blir kul. Är så stökig och äcklig. Men jag tänkte nu öppna min lilla nya dammsugare. Ja, men yeah. Okej, så jag köpte en dammsugare. Special edition. Den är guldig. Limited edition. $5. Det här är osponsrad. Men det här är vår nice som Electrolux skulle vilja sponsra mig med något annat. Jag vet ju inte vad jag vill ha i så fall. Jag känner mig så himla gammal. Jag köpte en dammsugare. Hur mycket vuxen poäng är det? Okej. Instruktionsbok. Vem behöver det? Hur svårt kan det vara? Det är ändå gött om den kan vara lång. Ser ni vilken snygg färg? I like it a lot. Så ska jag ta bort min sån här. Nu är det lite snygg tejp också. En randy. Randy tejp. Ska man ha den här? Jag lägger den där. Det är sån här 2-in-1. Nej, nu sitter den fast på min istället. Ja, den här borta. Det här är ändå nice. Den är liksom sån här. Jag vet inte. Undrar vad man gör när man tömmer den här sen. Nu måste jag lyfta någonstans säkert här. Det låter oftare än
vad laddad. Goals. Eller jag ska ta bort den här plasten också, men jag gör det sen. 180 grader. Ja, men så ser den ut i alla fall. It's my baby. Hur glad kan man bli av en dammsugare liksom? Så so look at that. Jag vet inte om jag kommer ha den ikopplad hela tiden. Vi får se. Goals. Här är min nya matta också. Det är skräp. Skräp, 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 skräp. Så nu ska vi städa. Dammsugaren var asbra. Jag är nöjd. Nu tänkte jag plocka upp min matta. Och jag tror att jag har köpt 2 mattor. Nu öppnar den här. Det är ju fan 2 stycken. Eller hur? Alltså det här är jag nöjd med. Det är en snygg matta. Och här är min andra. För det, jag vill ändå ha så här att jag överlappar och så. Men där ligger en till. Varför säljer man 2 mattor i samma paket liksom? Det kunde jag ju sett, men varför skulle jag... Varför är det 2 stycken i en? Men nu ska jag i alla fall dra gymma. Jag tror jag glömde mitt träningsschema hemma. Åh ja. Överkropp. Let's go. Det är söndag kväll och den här dagen tar slut. Jag är jättetrött idag verkligen. Jag har liksom inte haft någon energi, fast jag har ändå haft typ energi. Lite konstigt. Men det var gött att träna i alla fall. Nu ska jag redigera gårdagens vlogg och lägga ut den. Och sen så ska jag sova. Den här vloggen tänker jag redigera en annan dag. Det är rätt kul att göra vloggar, för jag tycker det är lite läskigt också. Det känns så konstigt att gå och prata med sig själv. Eller med speciellt när andra är med. Men typ så här, när man är ute. Då känns det så konstigt att bara ta fram telefonen och börja prata med sig själv. Liksom. Ja. Men det kanske lär sig. Det jag tycker är ändå roligt. Så vi får väl se hur det går liksom. Jag skrev en status innan på Facebook. På min privata. Och frågade om det var någon i mitt nätverk. Som har bra kontakt till någon som trycker kläder. Och fick hur mycket svar som helst. Så att nu. Min hjärna är så här. Ding, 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 ding. Idéer. Så att jag måste redigera den här, skriva ner alla idéer och sen ska jag gå och lägga mig. Tack för att ni har kollat på den här videon. Hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med mig till Ikea och greja och sådär. Hejdå!